lära några övningar som vi ska baserat på videon som vi förhoppningsvis att titta på alldeles nyss. Först en övning, dimensionsanalys. En del tycker det kanske är lite enkelt, men det är faktiskt ganska många som gör fel på det här på tentan, så tänk igenom det här noggrant. Om jag hamnar med en ekvation, jag sitter och jobbar på tentan, så kommer jag fram till en ekvation som är f plus f gånger x. Där f är en kraft och x är en längd. Vad är det för fel? Ja, newton plus newtonmeter är omöjligt. Det är så på samma sätt som 10 cm plus 40 sekunder är meningslöst. Då kan någon tänka, hur ska man kunna få en sån här ekvation när man sitter och räknar? Jo, det kan vara att man hade en längd här någonstans. Så var den kanske en meter. Så man redan skriver in, ja, en meter, f gånger 1 är f. Men därför rekommenderar vi att behålla symboler, x, y, z och f och täta. Behålla symbolerna så länge som möjligt i uträkningen. Då ser man lättare vad det kan vara fel dimensionsmässigt, enhetsmässigt. Övningen trigonometri, så tänk dig att du har en mutter. Så det är 60 grader är angivet här på tentan. Så 60 grader här. Du vet att den är 12 mm hög. Och du vill veta till exempel, vad är den här bredden? A. För det första, då kan vi börja med frågan, vad är alfa? Då vill vi kolla på vinkelsumman. Vinkelsumman ska vara 180 grader. Och det leder till att alfa också måste vara 60 grader, precis som den här vinkeln. Men vad är nu A? Jo, då ska man gärna hitta en bra triangel. Och det här är en väldigt praktisk triangel, för den har innefattat både A och H som är givet. Så där kommer man en bra triangel att använda. Och då kan man med de här trigonometriska funktionerna få ut att tangens av alfa är den här genom den där. Så löser man ut A så får man 6,9 mm. Nu kommer jag fråga, i praktiken om man hade en sån här mutter så visste jag att den var 12 mm. Varför kan jag inte bara ta en måttstock och mäta lilla A, mäta bredden på mutter? Det finns flera anledningar. En uppenbar är att man kanske inte kommer åt. Ganska dum anledning kanske, men en annan anledning kan vara att om man vill optimera, man vill bygga en mutter, men inte så att man har en mutter, utan man vill göra ett system, man vill bygga till exempel den här muttern på ett optimalt sätt. Då vill man kanske skriva dit att H är en variabel, något som kan variera, och A är något som kan variera. Så vill man komma på ett förhållande mellan dem. Och även kanske för vinklarna. Så det kan vara praktiskt, även om man inte kanske direkt ser det, så kan det ofta vara praktiskt att ha allmänna former, allmänna symboler. Här är en övning i approximation med Taylors formel. Jag sa tidigare att det här är Taylors former. Och vi ska nu applicera, vi ska tillämpa den för sin x. Och det här är något som man pratar på i envariabelanalys, pratar man om det här. Och vi vill komma fram till den här approximationsformen med tredjegradskurvan istället för sinus, som jag pratade om tidigare. Hur gör man då? Man börjar med bilda derivator. Så här är första, andra, tredje derivator av den här funktionen. Kolla att du hänger med på det. Sen stoppar man in noll i de här. Så vi först stoppar en noll här. Sen stoppar vi en noll här. Och sen där så får vi cosinus av 0 är 1. Sinus av 0 är 0. Och cosinus av 0 är 1. Och så har vi minustecken så får vi det här. Så plussar man ihop det här så får man uttrycket som vi ville ha. Här är en skalärprodukt. Tänk att du drar en spak och så drar du spaken. Och så är det ett rep som håller emot. Frågan är, vad blir resultanten av din kraft som du drar med 200 newton och 120 newton 55 grader uppåt? Då gör vi det med skalärproduktsformen istället för, det finns många sätt att göra på, det är bra att kunna olika sätt. Så r kvadrat, det här är ett tal bara. Är den här vektorn, som också är riktning, vektor, skalärproduktvektor, p plus f, p plus f, då gångrar man ut det här. Så det här blir p gånger p, p gånger p plus p gånger f plus f gånger p, det är 2p gånger f plus f gånger f är det där. Sen använder vi formen från tidigare, p skalärt p är p kvadrat utan någon fet stil. Och det här är det här utan någon fet stil. Och det här p skalärt f är den här produkten med vinkeln. Eftersom vi vet vinkeln så kan vi stoppa in det här. Vinkeln mellan p och f är den här vinkeln, hela den här vinkeln. 55 plus 90. Så får vi 15 081 newton i kvadrat. Så måste ta roten ur om vi vill ha resultanten i newton. En till övning med det här är att samma med en grafisk algebraiskt. Det visar kosinusatsen med vektoranalys. Så där hävdar jag inte att det är förkunskaper, men kosinusatsen är förkunskaper, att ha sett vektorer förkunskaper. Så vi försöker bara sätta ihop det lite grann här. Så tänkte jag att C plus A är vektorn B. Då kan vi flytta över A till högerledet för C lika med B minus A. Hur gör man nu, som i förra uppgiften, för att få ut det här mer uttryckligt?
Hur man gånger ut b gånger b är b kvadrat. Sen får man två sådana här termer, korstermer. Och sen a kvadrat. Och det blir helt enkelt det här. Och nu ska du kunna gå tillbaka och säga att det här är kosinussatsen.